Hej och välkommen till Preppertankar. Idag ska vi kolla på en setup som jag har satt ihop. Och jag kallar den här för Dutch Army Hooped BV Bag Bedroll Setup. Och jag har köpt de här grejerna just för att det ska passa i min Snugpack Rocket Pack. Och nu ska jag visa för er vad jag har i den här bedrollen och hur jag packar ner. Det jag har i då, det är först under har jag ett liggunderlag från Sea2 Summit och det är deras Sea2 Summit Camp Plus SI som står för Self-Inflating. Så det här är en skumgummi-madrass som blåser upp sig själv. Den är 7,5 cm tjock för den delen. Sen så har jag en sovsäck från Snugpack och det är deras Softie 6 sovsäck. Och så själva BV-bagen då. Och det jag gör när jag packar ihop den här, det är att jag tar först bort själva bågen här då. Så där. Ta bort alla tältpinnar. Så där. Sen så drar jag igen. Nästan. Ända upp här. Sen på den här så finns det en ventil. Man öppnar helt. Och den här ventilen vänder man här. Och då kan bara luft komma ut men inte in. Stänger igen huvan här också. Så där. Brukar knäppa de här knapparna också. Och knapparna här på sidan även. Man behöver kanske inte göra det, men jag gillar när det är fint och ordentligt. Där var den. Så. Sen börjar vi bara rulla ihop den här. Och då kommer luften i madrassen ut. Men inte in. Så jag kan ju släppa här utan att det åker in någon mer luft. Det jag brukar göra är att jag trycker ut ganska så mycket luft jag kan. Inte supernoggrann första rullningen så här. Trycker ut så mycket luft man kan så där. Sen så rullar jag ut den igen. För att då rulla ihop den igen. För då är det ännu lättare att rulla ihop den tight. När man rullar ihop den andra gången. Det är ett litet tips. Och nu är ju den här. Den är väldigt lång sådär. I och med att annars så viker man det här liggunderlaget på mitten. När man packar ihop det. Men det gör inte jag nu. Och ni ska få se varför. Och nu hör man hur det åker ut ännu mer luft. När jag har packat ihop den andra gången. Eller vecklar ihop den andra gången så att säga. Så där. Sen så tar jag min Snugpack ryggsäck. Och den är nämligen perfekt lång. Den är exakt lika lång som den här.
Så går ju snabbt att packa ihop det här. Så, och de här grejerna kan man ju slänga i topplocket eller vad man nu vill ha dem. På sidorna kanske. Så, får precis plats i den här. Nästan som det känns som att det är gjort för den. För den är perfekt size. Man får nog få plats med en lite tjockare sovsäck om man vill ha det, tror jag. Kanske en Softie, vad blir det? Softie 12 kanske till och med. Så att, nej, perfekt det här. Perfekt storlek, jag är så supernöjd med det här. Och så har ju de här sidorna sen. Som blir ju 30 liter tillsammans. Och där kan man ju få plats med kök. Kanske kök i ena. Bränsle och mat i en. Kanske en tarp i den här. Lite ombytesgrejer. Kanske något vattenfilter i toppen om man behöver det. Det här är ett grymt bra tips för er som vill ha en enkel setup. Det är inte den lättaste setupen i och med att liggunderlaget väger 1100 gram cirka. Bivy-bagen väger väl strax under 1,5. Så då är man ju uppe i 2,5 kilo redan. Och så sovsäcken väger 1200 gram, så att det är ju 3,7 kilo då. Men då har man ju en väldigt enkel setup och det går ju snabbt. Själva liggunderlaget, när du öppnar ventilen där efter du har rullat ut den igen, den fylls på en kvart. 15 minuter, alltså det går väldigt snabbt. Men då ska man tänka på att man ska aldrig ha de där självuppblåsande madrasserna ihoppackade när du förvarar dem, utan de ska vara uppblåsta. Det gäller ju för sig alla liggunderlag som blåses upp, som har isolering i sig. Men Dutch Army Hooped Bivy Bag Bedroll Setup, det är vad jag kallar den här. Jag är så grymt nöjd. Hoppas ni får nytta av den här lilla videon och den här setupen. Så ses vi i nästa avsnitt. Subscriba, likea, kommentera om det är någonting ni funderar över som jag kanske inte tog med, eller någonting som ni bara undrar över. Så hörs vi. Ha det bra. Hej då.